Med målet att inspirera studiemotiverade ungdomar från utsatta områden så genomför nu Handelshögskolan i Stockholm för första gången ett så kallat summer camp i Malmö. Och med oss i studien nu så har vi Handelshögskolans rektor Lars Strandegård. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Och god morgon ska jag säga. Ett spännande program. Varför behövs det här programmet? Varför måste ni åka till Rosengård? Ja, men det har ju att göra med att Handelshögskolan har väldigt många studenter som kommer från studievana miljöer. Det vill säga att föräldrarna är högutbildade. Och då vet man ju att det finns talang på massa olika håll. Men möjligheter finns inte riktigt för alla. Så att det är en väldigt enkel tanke. Det är att om vi kan nå ut till andra delar av samhället och försöka fånga in duktiga studenter även där, så tycker vi att det är någonting som är, dels är det någonting som är bra för samhället i stort. Därför att om man helt enkelt kan förädla den talang så att säga som finns, så är det bra. Men det är också bra för vår egen kvalitet. Därför att om vi får en större mångfald bland våra studenter, så att vår studentpopulation helt enkelt blir mer diversifierad, så ökar också kvaliteten, tycker vi, i diskussioner. Till exempel i så mycket av undervisningen som är interaktiv. Alltså man aktiverar ju studenterna i väldigt hög grad. Om alla har samma bakgrund, tänker på samma sätt, ser likadana ut. Det blir lite samma och samma. Det blir lite samma och samma. Och därför är detta liksom det är lite egoistiskt för oss också att vi tror att det är att det helt enkelt är bra för kvaliteten. Ja. Utveckla lite. Vad kommer hända där? Vad ska studenterna få göra? Ja, men detta är inom ramen för en stiftelse som Daniel Sachs stiftelsen och Handelshögskolan har startat tillsammans, som heter FIRST. Och den heter FIRST därför att det vänder sig då till första generationens akademiker. Och det finns en mängd olika program och aktiviteter inom ramen för det. Och i grunden så handlar det om att helt enkelt öppna upp olika typer av världar. Till exempel bjuda in till en bank eller till ett advokatkontor. Eller att man har föreläsningar av allehanda slag där man förklarar vad högre utbildning är för någonting, vad det är som krävs att gå vidare för det, etc. Och en av ledarna i detta, det är det som vi kallar för summer camp. Då är det 20 stycken unga, de går i andra ring. Och sen så får de får föreläsningar, de får olika typer av studiebesök och liksom en liten crash course i samhället i stort helt enkelt. Och tanken är att de ska motiveras att kanske söka till Handelshögskolan, men också att de vill söka sig till annan högre utbildning, om de vill bli läkare eller jurister eller ingenjörer eller så. Hur ser representationen ut där hos er på Handelshögskolan nu idag? Eller hur har det sett ut fram till nu? Ja, men det är fortfarande så att av de svenska studenterna så är det väldigt många som då har en högskoleutbildad förälder. Sen är vi ju numera en helt internationaliserad plats, så 50% av våra studenter i princip är då från andra länder. Så att det är en mycket, mycket mer mångkulturell och just internationell plats. Vi var ju tidigare en svensk handelshögskola, nu är vi en internationell handelshögskola som är baserad i Stockholm. Mm. Lars, sen du kom till Handelshögskolan så har det hänt en hel del. Du har implementerat nya saker. Det känns som att du är ute efter att fostra framtidens näringslivsledare och entreprenörer. Inte bara du, men hela högskolan förstås. Och jag läste ett citat där du, när du tillträdde som rektor, så inspirerades du av ett citat från filosofen Ingemar Hedenius. Och det är så här: den som är bäst rustad för framtiden är den som är fri och levande i relation till det okända. Berätta. Ja, det är en lite poetisk formulering, men den är väldigt sann. Därför att vår värld är okänd, den är svår att förutse. Och om man då kommer ut i den, så gäller det att man inte bara dignar under trycket, att man inte kommer riktigt fixa det, därför att det är så vansinnigt komplext allting. Men om man istället går ut i världen och känner att jag har tillräckligt med kompetenser, jag har tillräckligt med kunskaper för att känna att kom igen världen, jag känner mig tillräckligt redo. Och då är detta ett förhållningssätt egentligen till världen som blir viktigt. Och inte minst i en tid av artificiell intelligens, där den stora frågan är ju hur arbetsfördelningen ska se ut mellan människor och maskiner. Och vi har fattat beslutet sedan ett antal år tillbaka nu då, att det gäller liksom att utveckla fler av de mänskliga dimensionerna, så att man därmed ökar sannolikheten att man kan samarbeta bättre med maskinerna. Är det det näringslivet eftersöker nu? För när man först tänker på handels lite sådär förutfattade meningar, om jag tänker på det, då tänker vi på siffror och vi tänker på en viss typ av människor. Men du talar ju om andra värden och... Vi har ju aldrig varit mer sifferintresserade på handels heller, kan man säga. Så att den grunden, vi är verkligen en handelshögskola med alla våra kärnämnen. Mm. Vår forskning är tyngre än vad den någonsin har varit, och vår liksom kompetens inom just de klassiska ekonomiska ämnena.
är enormt stark. Men därutöver så behöver man också förstå världen mycket, mycket mer. Den är svår att begripa sig på. Så vår metafor är att vi liksom ska försöka vidga de skygglappar som vi alla har egentligen. Och därför använder vi oss av till exempel en internationell studentpopulation. Då utsätts man för andra perspektiv. Vi har konst, vi har humaniora, vi har litteraturprogram. Allt med syftet att våra skygglappar ska helt enkelt vidgas. Och om man gör det så att man behåller kärnan och samtidigt utvecklar de här, eller vidgar skygglapparna, då är vi ganska övertygade om att man blir mycket bättre beslutsfattare och bättre yrkesperson och faktiskt en trevligare människa som grädde på det moset. Du, Sverige har ju kritiserats ganska mycket för att det saknas representation i bolagsstyrelser och sådär. Hur ser du på det? Hur kan vi bli bättre på att... Är det ett led i det? Eller hur kan vi bli bättre? Ja, men det är ju ett led i det, absolut. Så att vi tror också i grunden väldigt starkt på just att, om man har individer med olika typer av bakgrund, liksom, om du då har också en sorts kognitiv mångfald i sig, det tror vi är väldigt bra. Och därför har vi då den här internationaliseringen till exempel, och vi försöker nå ut. Det är också viktigt av sådana som akkrediterar och rankar. De tittar ju på hur ens studentpopulation ser ut. Därför att det här är ingenting som bara Sverige har problem med. Det finns ju problem överallt. Då försöker många sådana akkrediteringsinstitut och ranking, de som rankar, också att helt enkelt ta in den typen av dimensioner. Så för oss är det liksom en ren kvalitetsaspekt. Och om vi då lyckas med det, då kommer ju förhoppningsvis det svenska näringslivet också att få en lite större spridning i avseende vilka typ av individer som tar plats på beslutande positioner. Det har talats om en hel del nu att först fram med det om att man ska börja mäta etnicitet, att man ska föra statistik över det, att det skulle vara ett verktyg att komma åt det precis som man gjorde med för att få in mer kvinnor. Vad säger du om det? Det finns ju massor av diskussioner som pågår, och det finns ju några som är väldigt för det, vissa andra som är emot det. Det är något som vi inte har gjort i Sverige hittills. Och det är ju det finns ju en problematik naturligtvis i det när man börjar mäta just en sån sak som etnicitet. Man har ju sett, det gör man till exempel i USA i mycket högre grad. Jag är inte säker på att det passar vår kultur så jättebra här. Lars Strandegård, stort tack för det. Vi ser med spänning fram emot ert arbete i Rosengård. Tack så mycket. Tack.